Leon, det er POV nu. Er det din der? Nej! Nej! Har du det bra? Ja, jag har det bra. Som har pollenallergi. Är ju häftigt. Nej. Ja. Nej, V8. Ger vi raksex eller V8? V8. Eller hur? V8. Ja, för det är bakat i Donken och ser det finns några tjocka tjejer där. Hur tror jag? Milkshakebrudar alltså. Ja, det är gött. Milkshakebrudar? Ja, smörgåsbrudar. Nej, filmar du? Nej! Nej! Lirad! Det är kul att vi är här på cruisingen då. Ja, jag tycker det är jävligt kul att vi är på cruising. Ja. Nu kommer jag på vloggen och berättar om milkshakebrudar.
Men om det finns några som kollar så kan ni ringa mig. Vad är det för telefonnummer då? Nu, gör jag en bakkontroll då. Det går aldrig. Fuck! CGI and photoshop. Hey Patricia! Man,